Peter, det är mamma igen. Du, jag vill gärna träffa dig. Snacka lite bara. Vad är detta? Mina saker. Får jag teckna dig? Teckna mig? För då? Vad är det som är så jävla roligt? Det är bara för att du sitter och stirrar på mig hela tiden som jag skämtar. Det är för mycket speglar överallt. Jag kan fick parkera en bil, okej? Okay? Kom. Varför lånar du pengar alltså? Därför att banken inte ville längre. Vad kan man hitta på? Jag vet inte. Det är Katrin. Jag vill bara att han ska vara glad att han ska teckna, måla och bli sig själv igen. Jag vill gärna betala dig för det. Jag vill sitta för dig. Det gör jag gärna. Är de inte lite obehagliga? Lite. Jag har en liten hundring. Vi är inte stryker nu. Slår han dig? Nej. Det går inte. Jag hade aldrig klarat mig utan honom.